blir hissen klar. Signalet. Ja, det står inget på den. Monterar ni in innerdörrar här? Japp. Japp. Vad tror du det är klart då? Fredag hoppas jag. Nice. Kånis. Här rätt. Ja, är det du som är dokumentärfilmen? Yes. Va? Kollade på just hissar av frågan? Nej, jag hade vägen förbi. Jag tänkte kolla tunnelbanans hissar och så... var jag på toa och så såg jag det här. Men jag visste väl att det här skulle hända någon gång. Ja. Ja. Ja, det var ett ansikte på filmen. Ja. Nice.